blir det busigt och mys. Han har meckat med min stol. Det känns så... Jag får ju inte att... Varför är det inte att... Perfekt, då börjar vi. Det här var kvällen strax före julafton. Byn den sköd av all glädje, smeden hans middel. Vad betyder smiddel? Ingen aning. Sömmerskan virkade stygn. Vadå stygn? Vet inte. Och jultomten ska vara här detta dygn med åtta flygande renar.